Vi har tävlat med våran sörmländska skogsborg. Den startade som en idé hos Marie på Mälarskärk, vars motto är kärlek till korv. Hon har samarbetat länge tillsammans med Christer på Vilt i Vrena, som erbjuder sörmländskt viltkött till sörmlänningar. De har gjort många korvar, men de bestämde sig för att de skulle vilja prova att göra en sörmländsk korv. Så de kontaktade mig på Högtorp Gård, som brinner för de svenska smakerna och gör delikatesser av vilda växter och svamp framförallt. Så vi satt oss ner för ett år sedan och så sa vi, kan vi göra en korv som inte bara är en sörmländsk korv utan som också är miljömedveten korv? Viltköttet blir ju väldigt tydligt, det är ett bra kött. De vilda växterna med de nordiska smakerna. Och vi sa att det här ska vara en korv som smakar riktigt bra. Det ska vara bra smak på den, det ska vara ett vackert utseende och det ska vara en flexibel användning av den. Så att vi skapade denna korv utifrån vildsvin, där ju då Sörmland var det landskap som återintroducerade detta fina djur, där som ju är en vattendelare här i Sverige. Och då tyckte jag att det passade bra att göra något riktigt, riktigt gott på det. Så att när vi nu ändå har dem i övermått här, inte bara i skogarna, så tyckte vi att då skulle vi göra något riktigt bra så att många börjar älska dem och fler jagar dem. Vi kryddade detta med gran som har en härlig, frisk smak och älgört, och så blev det förstås då en skogskorv. När vi var nöjda med smaken, rödkött i också, så jobbade vi ganska mycket med utseendet. Både att det skulle vara olika textur, man skulle se ingredienserna och uppleva dem, men också ytan på den röta korven skulle se lite grynig ut, lite blank, lite tilltalande. Så vi har gjort med samma utgångspunkt en rökt korv, som är den vi har, finns med i de här påsarna idag. Den kan ni servera både kall, kommer ni prova här, självklart varm. Men vi har den också i en färsk variant som inte är rökt, som får bara lite, lite rökt ton och det rökta hjortköttet i den. Och den har vi med oss och bjuder varm idag. Så att samma korv finns med en ganska stor flexibilitet där. Så välkomna att prova våran sörmländska skogskorv.